Jag hittar den inte, jag går utanför, jag har gått runt skeppet här nu men jag hittar ingen blå låda. Nej! Nej! Luke, ditt jävla horkatt! Din jävla hora! Vad hände? Men fitta, jävla... Ut för fan! Ut med katten, han gick ju för fan på backspace, han dödade mig! Nej! Men han kom inte in igen! Vänta, dog du nu då? Bara för det? Ja, han gick ju för fan på tangentbordet och tryckte på backspace! Så förlåt att jag skrattar, men det är ju skit! Helvete! Ah shit, det är ju det bästa ever! Vad fan? Jag bara föll ihop! Ah, herre jävlar! Helvete! Ja, det blir klipp på det alltså. Definitivt. Jävla skit! Ah, jag tänkte för en gångs skull så tänker jag låta katten vara här uppe. Han får inte vara uppe på mitt skrivbord. Tänker jag, ja men nu får han vara här då. Ja. Och så börjar han gå. Straffa sig med en gång då. Yay! Och så hamnar du herregud. 53 fucking miljoner kilometer bort. What? Vänta, vart fan är du någonstans? Är du på typ... Ja men jag fick ju spana på min... hemmaort. Men 53 ja, men miljoner? Det är ju för fan på... Microtech eller? Nej, vad fan är jag någonstans? Va? Du är ju svinlång! Hur kan du vara så jävla långt bort? Är du på Hurston? Va? Nej, det är jag som läser fel. Det är 53 Nej, jag ser 000 också kilometer. Här. Jaha. Ja, oh, shit.